när jag kom till Blåvitt var Håkan lagkapten, som kanske under den tiden gjorde mest inflytande på mig och många av de andra unga spelarna som kom upp då. Så egentligen skulle man titta på andra, så skulle jag nog välja två stycken, tror jag. Det är väl Håkan och Alexandersson, och även om de är väldigt olika. Ibland kanske jag låter mycket bara för att jag flyttar upp laget och sådana saker, men det är väl någonting jag alltid haft med mig och i grunden. Sen har väl det förhoppningsvis blivit bättre och bättre med åren. Det är det man siktar på, att det ska bli bättre och bättre hela tiden. Att man ska lära känna spelarna, vad som är bäst, hur man ska se till på rätt sätt och så vidare. Och så där. Sen ibland så kan man väl kliva över gränsen, och ibland så ligger man väl en bit ifrån gränsen också. Men jag gör det för att jag vill både den spelaren väl, men också laget väl. Det är en väldigt finkänslig linje där som man kanske går över. Men generellt sett i IFK under alla åren jag har varit där, så har det varit väldigt högt i tak, och man har kunnat säga vad man tycker och tänker hela tiden, och jag hoppas att alla spelare kan känna sig. Man får nya lagkompisar hela tiden, och folk tacklar saker olika. Liksom. Man får försöka lära känna de medspelarna man har och hur man ska gå tillväga för att hjälpa den spelaren. Och sen tror jag också att mitt spel blir bättre om jag är sån också. Jag känner mig mer delaktig i spelet och i matcherna om jag är på hugget när det gäller sådana saker. Du, Gustav Svensson har lämnat IFK Göteborg och Tobias Hussein har tillkommit sedan omslutningen i fjol. I stort sett samma trupp som 2015. Även om vi bara är inne i försäsong och har många veckor kvar till Allsvenskan startar exempelvis. Hur ser du på läget i IFK Göteborg idag? Läget i truppen är väldigt bra, vill jag säga. Vi har, som du säger, nästan samma trupp som vi hade förra året. Vi har fått ett år ihop där vi var osäkra förra året och lite var vi stod med tanke på att det var många nya. Så nu har vi fått ett år ihop och vi vet vad vi kan, och vi ska nå upp till den nivån och bli ännu bättre till och med därifrån. Så jag tycker det känns väldigt bra i truppen. Vi har en skada just nu, och det är Thomas som har skadat ett tag. Så det känns bra. Vi har tränat hårt nu ett tag och nu har matcherna börjat, och det har väl varit vissa perioder okej, vissa perioder inte okej. Men det är så det är på försäsongen, och så länge vi känner att vi tar steg framåt hela tiden så kommer det bli bra när Allsvenskan sen är igång. Du, omkring 6000 har bokat årskort till IFK Göteborgs hemmamatcher. Vad säger du till dem? Det är fantastiskt. Det är ett intresse kring Blåvitt som har ökat hela tiden. Som ökar egentligen för varje år. Och det är häftigt att få vara med om det. Att det blir sånt tryck även på sådana matcher. Och att supporterna sluter upp som de gjorde förra året egentligen, både hemma och borta på alla matcher, så det är fantastiskt på alla sätt och vis.